Göteborgsutställningen var för mig en höjdpunkt som målare. Jag har haft många utställningar, flera i Paris. Göteborgsutställningen blev en retrospektiv utställning. Det var måleri från mina allra första målningar till de senare. Och det var 30 år som hade gått sedan jag visade mig sist i denna stad. Jag tror att det här med bakgrunden och naturen då i hög grad, det är en väldig styrka för en människa om man har det med sig. Och inte bara har det med sig utan försöker att vara rädd om det, förstärka det, återkomma till det så ofta man kan. Jag tror att detta att ha en bakgrund, ha sina rötter, det är en väldigt värdefull värdemätare på sig själv. Tänk på en sån sak när man går. Va? Då känner man lättare var fysiskt sett man står idag mot tidigare. Va? Men det är det lättaste att mäta. Men det finns ju mängder av andra saker. Jag tror att man ska aldrig glömma bort sin bakgrund. Utan den är en värdemätare igen. Va? Och naturen är ju enastående i det fallet. Det är ju inte bara roten utan det bildar hela tiden nya former och man kan fantisera hur mycket som helst liksom. Det tycker jag som är väldigt roligt just med meditation, samband med vatten, det ger sådana fantasimöjligheter. Sen är det ett fantastiskt ljus här just nu. Det är verkligen det franska ljuset kan man säga. Som man kan känna liksom nästan i draperier eller ridåer. Och det var det som på något sätt fascinerade impressionisterna så mycket. Här har vi ju verkligen en målning av Monet i allra högsta grad. Vi ska vara glada för att det finns någonting kvar idag som är svårt. Därför att vi gör allting så lätt för oss idag så det blir snart ingenting kvar som kräver ansträngning. Och vi vet om vi går till fysiken
Så att är det så att en människa ska kunna träna sin kropp, oavsett vilken sport det gäller, så måste hon ha ansträngning, och hård ansträngning. Det är likadant med våra sinnen. De förslappas om man inte har ansträngning. Och dessutom, svårigheten som sådan är ju väldigt behaglig på så sätt att det upptar ju oss. Vi har ju så mycket fritid som vi inte vet vad vi ska göra av. Därför är det ju otroligt värdefullt att vi har sådana svåra saker som bridge och schack till exempel. Och inte alla spel går ut på att spela Maja eller Fia. Konst, musik. Jag menar, det finns ju lättare musik som vi kan lyssna på när vi badar eller vad vi än gör. Men så finns det också det som vi får jobba med. Och kanske inte förstår alls med en gång, men efter en viss tid börjar vi på att få grepp på det. Då är vi både berikade och enormt lyckliga att vi har tagit ett steg vidare. Det är likadant med konsten, måleriet. Att det är värdefullt med dessa problemställningar. Det är värdefullt att vi har någonting som ligger längre fram i tiden än vad vi själva står. Det är endast så vi utvecklar oss. Att det sen finns bilder som vi förstår med en gång och att de också ska finnas, den saken är klar. Men svårigheten, den ska vi vara glad för.